Jordene plats med pannkaka, jiddly haddly ho. Jordene plats med pannkaka, det kan ju vem som helst förstå. Det ser man ju, då är det så. Och jordene plats med en ocean, jiddly haddly ho. Och jordene plats med en ocean, det är nog fel att säga det, men det är ju faktiskt så det är. That's why I know we haven't been to the moon. If I say that the world is flat, someone else says it's flat, that's worth reporting. That's worth reporting. That's worth reporting. The earth is flat, whether it's OJ didn't really do it, whether it's we didn't land on the moon. Flat earth, it's the earth is flat,